Hej allesammans, vi ska inte öppna Nordic Feels adventskalender igen, utan vi ska öppna Nordic Feels Makeup Guru adventskalender. I fredags eller lördags så släppte Nordic Feel den här. Vi såg det på hemsidan och bara oh my god. Det blev världens snackis på min Instagram och en timme senare var den slutsåld. Med andra ord, jag tror inte att de hade ett jättestort lager utav den här, men det här heter alltså Nordic Feels Makeup Guru kalender. Och jag kommer lämna en länk här ner om ni vill läsa vad de skrev, men de hann alltså inte ens marknadsföra den innan vi hade sålt sluten. Så, idag ska vi alltså öppna den här. Och den här ska tydligen, jag tror jag ska flytta mig lite. Det här ska tydligen vara bara i sminkkategorin. I don't know. Betalade inte mycket för det här. Jag tror 699 kronor, det är inte mycket pengar. Värdet är mer än den stora adventskalendern från Nordic Feel som jag tyckte jättemycket om i år. Jag tyckte det var en fantastisk kalender, jag matchar lite. Och ja, jag är jättetaggad på den här, låt oss öppna den här. Det här är den, den sån här, nästan så här har jag hemma i den här runda. Jag undrar om inte Nordic Feel hade det kanske förra året. Det kan ju vara så att de har haft ett restlager på själva necessären. Det skulle inte vara något konstigt i så fall att man använder upp det, det är väl jättebra. Men låt oss börja öppna den här lilla busen. Jag ska iväg alldeles snart och knacka det på dörren innan jag är färdig. Då får jag göra den här i två delar. Alltså inte för er, det kommer inte ni märka. Men jag kommer märka det. Det är så mycket grejer här i. Okej, låt oss se. Jag hittade tvåan. Då måste ettan vara hitåt. Tror ni inte det? Åh nej. The Revenge Bags. Jag skulle ha lagt i ordning dem innan. Åh, jag känner någonting som jag vet vad det är för något. I'm so excited. Det är mycket större grejer här i än vad jag trodde att det skulle vara. Tre och två. Låt oss se, är det här ett då? Ett! I lucka nummer ett, alltså i Makeup Guru adventskalender 2021 så är det... Oj! Vi börjar fett strongt. Det här är från Estée Lauder, deras Sumptuous Extreme. Och det är alltså en full-size mascara. Det är den här mascaran som är i kittet, blockbuster-kittet från Estée Lauder som ni vet att jag älskar. Jag tycker att det är ett så prisvärt kit. Så himla bra. Gud vad kul med den full-size mascara från Estée Lauder i första luckan. Det börjar ju onekligen riktigt bra. Här är någonting större. Det jag ska säga är att det här är en av de absolut sista adventskalendrarna för 2021. Jag är på 99 när jag lägger upp den här. Det betyder att vi behöver en till för att komma upp i 100. Och sen vet inte jag om jag kommer göra fler. Jag är så trött alltså. Jag är så taggad på vanlig content. Jag har börjat spela in vanlig content som ni ser idag på kanalen. Okej, vad är det här då? Vi har 4 makeup brushes i lucka nummer 2 ifrån Sense of Beauty. Låt oss se hur de ser ut. Oh, they are fancy. De ser ut lite som Real Techniques penslar. Och det är 4 stycken, alltså ett helt kit. Alltså wow, de här är jättemjuka. Det är en stor fluffig pensel som går till puder, rouge, bronzer, liten till highlighter, en ögonskuggspensel eller concealer och foundation eller så. Inte alls dumt hörni, den här hade jag gärna sett i någon av de vanliga kalendrarna också. Gud vad roligt med ett litet kit också, inte bara en pensel utan flera. That makes me very happy. Vi ska inte låta den här videon bli för långrandig hörni. I lucka nummer 3 så är det, nej men gud, ifrån Holika Holika så har vi fått deras Pure Essence Lip Balm i Shea Butter. Och jag älskar Holika Holika och älskar ju Shea smör, jag är i chock. 3 bra luckor utav 3. I'm very excited. My god. Den här, jag har, alltså det var så kul att den sålde slut. Att det blev så en sån otrolig snackis om det. För att jag hann knappt att länka den innan det alla bara, oh my god. Och sen var den bara slut. Sen var den bara borta. Och ja, den är slutsåld. Lucka nummer 4, det var dramatiskt på min Instagram i helgen. I lucka nummer 4 så har vi från märket Mavala. Och det är ett nagellacksmärke, deras 122 Tadoussac. Tadoussac, det är en röd med lite lite pärlemor eller skimmer, jag vet inte riktigt vad man kallar det. Det är liksom inte glitter utan den har som en reflektion i sig. Superfin färg, 122. Vad har vi sen då? Nu ska vi se här, 8. 23, 22. Gud, det är så mycket grejer den här. Den är så, det är så stora saker. Man tänker att det borde vara så, små saker i och med att det är en sminkkalender. Men onekligen inte. Gud, jag är fortfarande chockad över de där sminkpenslarna. Det tror jag jättemånga kommer att vara glada över. Det var nummer 6, 23. De här ligger verkligen huller om buller. Det är någon som har haft jättebråttom när de har packat den här. 21.
har vi då? 22, gud. Vad är du då? Vad är vi ens vi letar efter? 5 eller? 20, 14, 24, 5. Låg på helt andra sidan än 4. It's fine. I lucka nummer 5 så har vi från Depend deras alkogel. Spännande sak att välja ifrån Depend ändå. När Depend är så himla stort. Men alkogelen ifrån Depend är kanonbra. Det kan jag intyga. Så det är kul. Och vi är fortfarande i en pandemi så att we still need that. Det här är nummer 6 direkt, hittade jag den. Bara för det, någon gång ska man ju ha lite flyt. Det här är från Peter Thomas Roth. Vi har fått deras Cucumber Gel Mask. Det här måste ju vara en av PTRs bästsäljande produkter. Jag har testat alla masker från PTR. Jag tycker att den här är härlig, lugnande och återfuktande. Men ingenting superspeciellt. Dock en härlig ansiktsmask, absolut. Men ingenting speciellt. Den ska tydligen vara lite detoxande också. Men jag vet inte, behöver huden verkligen detoxas? I don't know, I don't think so. Där har vi 8, har vi hittat 7 någon gång? 8 och 9 ligger här över kanten. Det är bra att man inte ens vet vad det är för någonting man har hittat. 17, 24. Oj, gjorde jag kanske fel? Var det där kanske 9? Det här var nog nummer 6. Den är tung. Åh, det är makeup wipes. Men jag kommer väl till den strax då. Jag vet inte ens vad jag är på nu. Lägg av. 6, 7 letar jag efter. Det är bra att jag vet. Man kan ju tycka, när man har öppnat så här många kalendrar, att man borde liksom ha en rutin. Då tror ni jättefel, hörni. 20, 12, men gud. Det här går inte. Kom igen, det är inte läge. Vi har ju bråttom här. Vi behöver ju få upp den här. De håller på att kissa ner sig av. Här är 10. Nej, gud, det här är också något stort. 16. Nej, vi kommer inte hitta den. 7:an är borta för alltid. 7:an är long gone. Bye bye. I don't see you again. 13, men gud. Så här lång tid tror jag aldrig att jag har tagit. Här är en 6 och 9. Någonting har blivit väldigt fel i den här kalendern i alla fall. Nu ska vi se här, nu slängde jag en på marken också. Det är också väldigt bra. Något har blivit knas i min kalender. Jag öppnade precis nummer 6. Är vi överens om att det här är nummer 6 eftersom hålet är där? Här är nummer 9 och nummer 6. Jag tar nummer 6. För det kan ju vara så att det är 66 är 67, förstår ni? Det här är i alla fall från Sense of Beauty också, deras vegan makeup cleansing wipes. Jag använder inte cleansing wipes till någonting annat än händerna, typ om jag tar bort swatches, men det är någonting som jag alltid har hemma. Så det var väl helt okej. Men nu är ju frågan då, letar jag fortfarande efter 7? Eller ska jag skippar 7 eftersom jag gjorde 2 stycken nummer 6? Och hittar vi nummer 7 så hittar vi ju nummer 7. Det spelar egentligen ingen roll att det är i ordning liksom. Tycker jag själv. Vi kör 8 i alla fall. I lucka nummer 8 så har vi fått en Anastasia Beverly Hills Lash Brag Volumizing Mascara. Det var det jag gissade när det stod att det skulle vara något från Anastasia. Då gissade jag att det skulle vara den här. Det här är alltså deras senaste mascara. I en baby size. That's nice. Vi har redan fått en full size mascara. Så det var väl inte så att det var så här. Yay, men still. It's okay. Var det där nummer 8 nu då? Det var vi överens om. Då tar vi nummer 9 nu då. Här är en sheet mask. Och den här är ni bekväma med, bekanta med sen tidigare. Det här är Moisture Boosting Sheet Mask ifrån Be Here Now Skincare. De här är jättehärliga. Jag har använt dem flera gånger. Superhärliga. I like that. 10 har jag sett. Men jag vet inte hur länge sedan det var. Eller i vilken. Det var 11. Det betyder ju att honom ska vi snart ha. Vad la jag det då? 11. 11 la jag över kanten nu då. Åh nej. Det här är nog min rörigaste kalender, det var 10. Rörigaste kalenderöppning hittills. And I don't even care anymore. Ni har fått så mycket. Ni har fått så mycket utav mig den här hösten. Det här är ifrån Allelle som jag pratat om tidigare. Och det här är deras ansiktsserum. Jag tror jag har fått 5 sådana här i kalendrar i år. Jag tror det. Men det är, hoppas att jag gillar det. Jag har sparat 2. Hoppas att jag gillar det för då har jag ju serum för alltid. Men det är alltså Allelle, ett serum för fukt, anti-wrinkle tror jag. Den gör massa goda grejer. Jag har pratat om den 1000 gånger, ni orkar inte höra mig längre säkert. 11. Den heter ändå Makeup Guru dock, jag önskar mig lite mer smink. Där har vi från Sense of Beauty deras makeup sponge. Vill känna hur den känns. Ja, den känns fan mjuk alltså.
Den måste vi spara och testa. Jag antar ju då, jag har ju pratat om Sense of Beauty tidigare. Jag är ganska säker på att Sense of Beauty är ett sånt där, det är liksom de som äger Nordic Feel 11 och så. Jag tror att Sense of Beauty är deras egna. Och det är helt okej att ha med kalendrarna, speciellt om grejerna är bra. Och penslarna såg jättefina ut och det gjorde svampen också. So I'm excited, we'll see. 13, 12, 14, 12. Det är det vi skulle ha. I lucka nummer 12 har vi Isadora. Det här är Isadoras eyeshadow quartet i Boho Browns. Jättefin, vi har fått en med rödare toner, tror jag den var, i någon utav Eleven eller Nordic Feels tidigare. Superfin liten ögonskuggskod. 13 har vi här. Låt oss fortsätta. I 13 har vi också ett läppstift i Bohemian Rose ifrån Isadora. Jag älskar Isadora. Jag måste ta ut den för jag måste se hur den ser ut. Åh! Oh! Damn! That is pretty. Den hade passat fint till idag. Jättefin! Okej, okay, I am 100% keeping that for myself. Aj, gud, jag vet inte vad jag var på. Men, kan jag vara på 13 eller? Ja, då är det dags för 14. Det är också någonting stort. Nämen, från Tweezerman. Vad är mitt favorit pincettmärke? Alltså jag har 2, jag har 3, jag har 4 Tweezerman framför mig som jag ser i närtid. Det här är alltså Tweezerman Platinum Silver Gift Set med både en, oj, med både en fransböjare och en pincett. De här är helt fantastiska. Tweezerman gör några av marknadens absolut, nej, de gör den bästa pincetten tror jag. Älskar. Så himla rolig grej. Det är någonting for the beauty lover, for sure. For sure! Låt oss se. Älskar när jag letar efter saker så vet jag inte riktigt vad jag letar efter. Det är väl ju jättebra. Väldigt organiserat av mig. 15, det kan det nog vara. 15, det känns som att jag kommer känna om jag verkligen behöver den. I 15 så har vi fått en For Her parfym, musik noir från Narciso Rodriguez. Det här är en 4 ml, så inte världens minsta men inte heller världens största. Jag tänker inte ge mig på att försöka att beskriva den, men den luktade supergott. Gott, gott, gott. Nu ska vi se. 16. Oops, nu slängde jag iväg den igen. I'm so sorry. Men alla de här är så himla stora. Det här är ett resesätt, det kan jag säga nu. Det är inte så kul tycker jag. Men samtidigt, vi har fått ganska roliga saker hittills tycker jag. För mina 699 så känner jag mig typ redan nöjd, om jag ska vara ärlig. Prismässigt. Här är Nordic Feels egna sånt där lilla travel set. Den här damen ska ju ut och resa bara några veckor, så att I like that still. I like it. Åh nej, nu har jag lagt i alla igen. Aj, aj. Aj, 17. Det är det vi letar efter. I 17 så har vi en till sheet mask och det är också ifrån Be Here Now och det är deras Glow Returning Sheet Mask. That's cool. I like that a lot. De är faktiskt jättetrevliga. 18, var vi det på? Jag tror det. I 18 så har vi X-Brows Eyebrow Pencil och det är i dark brown. Jag gillar egentligen inte sådana här saker som är färgade för typ brun complexion och så, för det är väldigt svårt för det kommer inte matcha alla. Men med det sagt så vet jag att den här färgen är ganska universell för att jag har en sån här sedan tidigare. Så it's fine, I don't love it but it's fine. It's fine. Vad kan vi vara på nu? 20, 21, 22. Det var ju bra. Det här då, 23. Det var också bra. Här har jag nått 19. Det är hela 19 jag är på då. I lucka nummer 19 så är det från Sense of Beauty deras nail polish remover. Alltså en sån man dunkar fingrarna i. Aj, nu gjorde jag det bara för det och spräckte en nagel. Och tar bort nail polish. Det är okej. Okay. Det är inte så jättemycket makeup i den här. Jag tror tyvärr att folk kommer att bli lite besvikna på det. Heter en kalender makeup guru så vill jag nog ha lite mer smink. Om jag ska vara ärlig. Ja. I den här då. Så är det 2 stycken saker ifrån Babour och det är deras enzym cleanser och moisturizing cream. Superspännande. Jag har testat ganska mycket från Babour men inte de här 2. Det var ändå roligt. Men som sagt, jag tror att man kommer bli lite besviken om det var om man köpte den här för att den hette Makeup Guru. Så kanske lite ledsen kanske.
Men det får ni avgöra själva. Alltså jag tycker att kalendern är bra hittills. Speciellt som sagt för 699 kronor. Men I don't know. Vi har ett provsystem ifrån MPK. I don't like that. Hade det varit en provgrej för smink så... Ja, nej, jag vet inte. Känns inte jättekul. Det ligger på de här sista luckorna nu. Om det verkligen var en bra kalender eller en flopp. Men jag tycker ändå... Jag måste säga att jag hittills ändå är glad. Vi har Nordic Feels egna bobby pins. Hair grips. I don't know. I en vanlig kalender, absolut. I en makeup guru, I don't know. För 699, ja absolut. I don't know. Det ser ut som att det är två stycken lite större här i alla fall. Det är 23 här nu. Hoppas att det här, de här två sista nu är riktigt bra. Nu ska vi se här. Oh! Wow! Ifrån Ofra så har vi fått deras Nikki Tutorials collab. Är det Glow Goals? Åh! Oh, den här kommer så många, jag har redan den här. Kolla. Ofra gör ju några av de absolut bästa highlightersarna på marknaden. Det har varit lite stormigt runt Ofra Cosmetics senaste året. Så jag vet inte riktigt vad ni känner om märket. Jag har ingen åsikt om jag ska välja. Jag använder mina Ofra-produkter precis som vanligt. Men det här är i alla fall Nikki Tutorials collab highlighter i full storlek. Och den här kommer matcha på jättemånga hudtoner. Jättekul! Den gör mig jätteglad. Och så är den sista då. Är det Allel igen? Det tycker inte jag är så jättekul i en makeup-kalender. Det är det. Inte serumet väl? Men jag har redan fått serumet. Nej men, det är två olika serum ser jag nu. Åh gud. Det här är G2 och X2. Undrar om jag har fått olika de andra också. Kanske. Det är i alla fall förbättrar fasthet och elasticitet. Och ger glöd och förhindrar tidigt åldrande. Gud, nu måste jag titta på de andra. Om jag har tagit fel. Alltså förstår ni att jag har sagt att jag trodde att det var samma hela tiden. Jag trodde faktiskt bara att de hade ett serum. Det måste jag titta omedelbart. Jag säger samma sak som jag sa för en stund sen. För att vara en kalender för 699 kronor så är den absolut mer än godkänd. Absolut 100% mer än godkänd. Älskar inte formatet med de här necessärerna, men jag har också öppnat så många olika att jag vet inte ens om jag bryr mig längre. För att kallas makeup guru, this is not it. Alltså det är inte speciellt mycket smink i den, det är sminkpenslar. Alltså det här är knappt smink från Tweezerman trots jättenice. Och sen är det liksom bara mascara, borstar och ett läppstift. Isadora-koden Ofra som är smink. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du redan gör det. Och sen ses vi igen